Då var vi på plats. Vi har två naturreservat som möts här. Vi har Edebo Sättra Utskog och Grundsjömossarna som vi ska in i idag. Verkar väldigt fint. Vi ska ta oss runt här. Det är ett myrområde med gammal skog. Vi ska gå runt hela reservatet så här. Och så ska vi väl slå läger någonstans här inne. En natt ute i november. Och det är fredag den 13. Jajamän. Ja, men det här ska bli kul. Jag håller på att packa med lite finved så att vi kan bli varma ikväll. Mm. Det regnar just nu, grått. Och det kommer förmodligen regna hela dagen. Jag passar på att inviga min nya hatt här. Inte så mycket sol idag och inte så mycket mygg heller. Men är det bra för regnet? Ja, jag skyddar mot regnet. Ja, jäklar, nu börjar vi räka ner. Vi måste packa och dra iväg. Plats där och sen i eftermiddag. Torrare plats. Kan bli en utmaning i det här vädret och att det faktiskt är ett myrområde också. Ja. Det är skönt, nu börjar det komma lite blå himmel där. Ja. Jäkla flyt. Ja, faktiskt. Ja, men lite uppehåll i alla fall. Ja. Vi får se vad vi ska här. Här är något skit. Rakt fram här kanske. Dit ska vi. Har du hittat där för någonting? Ja, men du ser det väl. Det är en 8B från McCormick. Jaha. Just det, det var där. Och det här. Det är lite skit. En trasig. Ja, det är med. Den här funkar. Den funkar. Det är bara... Den ska bara igång först. Ah! Jag skiter i det. Jag måste ha olja. Ändå skönt. Ryggsäcken kanske väger 10 kilo. Då har vi ändå med oss kåta, kamin, falukorv. Ja, det är perfekt. Det är liksom... Och sen så skönt med det här regniga vädret nu att allting är packat. Ja. Själva ryggsäcken i sig är vattentät. Alltså. Det är guld alltså. Det här är färg på björken här. Fast löven har ramlat av så är de sådana röda liksom. Ja. Men man ser också att det är blött alltså. Ja, det gäller att se var man sätter fötterna här. Ja. Ja, vi ska ta oss ner till en sjö, runda lite grann och sen ska vi försöka hitta någon plats, helst i tallskog då. Får vi se. Ja. Det är inte så många timmar med dagsljus. Nej, man får passa på nu liksom. Ja. Absolut. Det är skridskobana. Livsfarligt. Ta det lugnt. Det är fredag den 13. Ja, just det. Måste bara... Var så länge sedan jag åkte skridskor. Thank you.
fan, man ska behöva hjälm på sig när man ute och vandrar. Vandringshjälm menar du? Ja, har du sett någon sån? Nej, men kanske finns med Gore-Tex. Den är inte så jäkla snygg, ser jag framför mig. Jag ser framför någon som form av rugbyhjälm, Peter. Ja, med tandskydd och hela skiten. Ja, precis. Den nya vandringshjälmen från Fjällräven. Mm. Sump i botten här. Ta det lugnt. Du är inte 40 längre, Fredrik. Nej, man är inte det. Man känner det. Mm. Du, jag låter den här sitta till dig. Ja, tack du. Åh! Ja. Okej, jag vet inte. Ska jag gå med kameran i handen verkligen? Jag vet inte om det är så smart. Till att börja med så kommer jag inte nå den där. Jag måste inte gå. Nej, jag har ett problem. Men jag har ju utvecklat ett system här. Jag har ju pinne nummer två här så att jag kan... Ja, eller jag kan hålla i den. Oh, men du får alltså gå mitt i. Du kan inte gå på flanken. Ja, men kolla det här. Det är glashalt. Och så lutar den lite också. Ja, visst. Du får gå liksom mitt i det där hålet. Jag känner att man glider liksom. Det är en halv meter djupt där. Det är som några år, Peter, när jag har skickat dig på hemmet där. Då kommer ju du röra dig sådär snabbt, fast på vägen till köket. Ja. Nej, det blir... Med rollator. Och det sjuka att det är inte lång tid kvar, vet du? Nej. Ja, deppigt, Fredrik. Ja, det är fredag att deppa nu. Ja, just det. Jag glömde. Okej. Ja, kör nu då. Peter har redan rasat. Ja, det var inte med på film här, men jag gick ner med totalt. Men jag ska bevisa att det går. Man försöker vara ett med plankan, vad jag får säga. Jävlar, vad halt det är. Alltså, det är så jävla halt. Nej, fan. Jävla skita, det är fredag och det är den 13:e. Ja, och du gick ner nu totalt. Titta, nu har du blivit utan fötterna. Ja. Tur att man har lundagskängor. Ja. Tur för mig. Ja. Gå nu för fan så vi kommer fram. Här är utsiktstornet. Ja. Tyst. Det är så låga träd så att utkikstornet behöver inte vara särskilt många meter högt. Nej. Man får lite överblick. Jag kör det luktar snabbt fram idag. Mm. Ja, det luktar verkligen starkt. Ja. Här har du en massa. Oh shit. Luktar gott. Ja, det är riktigt. Jag håller myggen borta. Ja. Å andra sidan är det november nu så att det är inte bara tack vare skvattra men myggen bort. Nej. Ja, vad är det här för jävla skylt? Otippat, rundslingen 6,6. Det har ju stått sedan i morse. Ja, har gått åt fel håll också. Ja. Hörru, här är... Gått i cirklar. 0,1 till jaktstugan. Vill du kika på den här? Ja, vi kollar in den. Ja. Tycker jag. Ja, den är väl låst såklart, bara för det är fel än 13. Jaha, den var... Ja, taket rasade på den där. Ja.
Ja, fint fönster. Ja. Det här är spadag. Det var inget fönster. Jo, det var ett fönster. Det såg fake ut. Såg som att målat. Ja, det var öppet. Ja, men det här var väl lite mysigt. Var det? Ja, visst. Ja, men titta. Ja, det var ju ganska slitet. Ja. Ja, men vi kanske kan vila benen lite. Ja. Ja. Det här är en tidning om rodjur. Ja. Oj. Ja. Här ser det ut här inne. Man har ju sett finare stugor om man säger så. Ja, den här. Ja, lite slitet och taket håller på att ramla in här. Och... ja. Är det någon gästbok eller? Ja, det är någon som har skrivit 10 oktober, sen har pennan tagit slut. Ja. Mm. Någon som har druckit IPA här. Ser man. Jäklar. Här är det blåst omkull träd. Jag tror det är efter den här stormen. Alfrida. Ja, jag tror det. För det var det 2 år sedan eller något? Ja, jag tror det. Det slog ju hårt emot Roslagen och var det 1 miljon träd eller något? Ja. Jag tror att det här är efter det. Resultatet. Ja. Mm. Ja, den är inte liten. Om den där ställer sig upp, då försvinner du. Bye bye! Jag tror jag flyttar på. Allt uppe. Mm. Vi bygger upp lite kamin här. Själva hjärtat i tältet. Ja. Exakt. Det är kamintider nu kan man säga. Här är det på ett. Det är bra, det blir ju sotigt så det är bra att ha extra handskar i väskan. Mm. Man håller på och grejer. Men om det är inte större än så här. Och där är kaminröret. Ja. Ja. Smidigt. Se där. Och det här är ju då en sån här Winnerwell Fast Fold heter den. Så allting, det är ju inte så många lösa delar här, utan allting bara viks ut så här. Aha. Det är väldigt smidigt. Sen har du som spännen på sidan här. Men du, det där såg väldigt mycket smidigt ut. Den andra du hade, den var lite mindre va, men det var ju mycket, väldigt mycket lösa delar. Ja, fördelen med den är ju att den tar lite mindre plats, väger lite mindre.
Men den här är ju lite större, den klarar större vedklabbar. Och den är faktiskt, tycker jag, bättre på många sätt. Ja, för man var lite skraj, kommer ihåg, att tappa bort de där vingmuttrarna på den andra modellen. Ja, det är lite så här. Om man verkligen är, bryr sig om låg vikt, då kanske man ska välja den andra. Men annars tycker jag att det här är lite bättre faktiskt. Jag menar, släpar man med sig en kamin ut, så då brukar inte vikten vara kanske högsta prio. Nej, då har man gjort ett val redan innan. Ja, när man packar. Men kan man få med sig den i ryggsäcken så här bara, så är det ju... Och kan den sluka ett större V-trä? Ja, exakt. Så är det ju en... Ja, exakt. Stort. Och så viker man bara ut benen så här. Ah, smidigt. Så. Klart. Och sen då kaminröret. Det är också väldigt smidigt. Rullar ihop sig själv. Och allt det här är ju gjort i titan då. Så att det klarar värme väldigt bra. Och sen så väger det lite. Så väldigt, väldigt smidigt måste jag säga. Jag älskar den här kaminen. Ja. Alltså vi har haft så jäkla mycket glädje av den här. Ja. Alltså du vet de här regniga, råa, kalla höstturerna, senhöstturerna och vinterturerna. Kunna krypa in i ett tält och göra upp en eld. Alltså det är guld värt. Det är så lyxigt alltså. Ja. Det är kul. Mm. Och nu när det är korta dagar så kan man ju ligga och mysa i tältet. Jajamän, lyssna lite på musik och kasta in ett. Det ska det inte vara. Det ska jag ha på här. Ja, men exakt. Lite musik, lite eld. Ja. Ska vi väl ställa in den här då? Ja, det gör vi. Och sätter vi bara i röret så här då. Det är brandskyddat material här. Så att tältduken inte smälter. Ja, det är ju. Det är väldigt bra. Sjukt. Så, sen så... Bara sätta ner den. Där. Perfekt. Är den rak? Ja, men hyggligt. Det blir fint. Det är inte så mycket rinnande vatten här, så vi får fylla i en sån här pöl. Men vattnet ser ju hyfsat klart ut här. Ja, det var ju en bit ner till sjön, så ja, jag får duga. Vi har ju vattenrenare med oss också. Sen kan man ju koka vattnet. Fan, ta mig ut lite grann. Jag får nästan dra den så här. Peter leker med barkbåtar. Peter har köpt en egen plastbarkbåt. Plastbarkbåt, vad är det för något? Ja, det får bli 1,4. Ja. 1,4 liter för kaffe. Och det är uppfattat. Det börjar lukta sump här nu. Ja. Jag har rivit upp hela botten. Ja, men vi kör på det. Det här är intressant. Ja, vi samlar lite ved här. Vi har ju med oss lite ved. Vi behöver förstärka upp lite så att det räcker hela kvällen. Då har vi hittat lite på marken här. Jag ska säga att det här är liksom lösa grenar som vi har plockat. Och det här är faktiskt precis utanför reservatsgränsen också. Men det som är intressant är att det ser väldigt blött ut.
Men kollar man på kärnan här så är den torr. Torrt och fint. Likadant den här tjocka kapare. Det är torr inuti här. Ja, det är. Mm. Så att får den torka upp lite bara framför vid kaminen så kommer vi kunna elda med det här i slutet på kvällen sen. Ja, men det är perfekt. För man tycker ju alltid att veden, den räcker ju bara nästan. Ja, men så är det. Nej, men då ska vi väl käka lite middag då. Ja, eller men... laga middag. Ja. Vad blir det för något då, Peter? Nej, det blir... Jag tänker att vi ska köra en riktig 80-talsklassiker. Okej. Okay. Vi ska köra korv i ugn. Fast den finska varianten. Makkarapussi. Vilken namn! Ja. Ja, men det... Så det ska vi laga. Vi har falukorv. Vi har västerbottenost. Lite senap, lite chili flakes, lite tomater. Ja. Ja. Så att, får vi börja med att bygga upp bygga ihop den här då, makkarapussin. Ja. Eller hur man nu uttalar. Nej, jag har ingen aning, men Ja. Ja. Det är i alla fall en aluminiumlåda då. Okej. Okay. Inte. Oj. Det är två stycken igen. Okej. Okay. Ja, man lägger bara in korven i påsen. Det är som en avancerad påse. Ja. Det är en korvpåse. Ja. Då lägger man då lägger vi alltså in den här falukorven här, stänger igen och sen ska den nog ligga på kaminen här tänkte vi. Som ugn liksom. Som ugn, ja. Ja. Får vi se om det funkar. Vad tror du? Ja, men det där kommer bli grymt. Ja. Jag blev hungrig bara jag såg påsen här. Ja, Lodis. Man blir ju sugen. På korv i påsen. Jag kommer ihåg. Som igår. Nästan. Man fick den här falukorven i ugn hemma. Morsan och farsan gjorde den här. Det var ju en klassisk rätt hemma när man var liten. Det är barndomen. Ja, det här är min barndom. Vet jag inte. Hur gjorde morsan? Hon gjorde väl något sånt här tror jag. Snittaren. Jag tror desto djupare snitt, desto mer ost kan vi trycka in. Ja, exakt. Jag är inte bara rädd för det, Peter. Nej, jag tänker att det ska vara ganska mycket ost i. Västerbotten, det är bra. Det är lite tryck i den. Mm, tänk att det ska smaka lite. Sen kör man, trycker man ner lite sådana här chili flakes i. Det blir som en finsk kräftskiva på något sätt där med västerbotten. Ja. Jag vet inte, ska man kanske trycka in osten? Jag var inte rädd alls för att trycka, vet. Trycker vi in osten här? Mm. Man ska ju ha ostbitar egentligen. Man skulle ha skurit liksom hela bitar och tryckt in. Det var ju bara jag som tog fel här och valde i affären. Det är inte lite ost som rasar på sidan. Nej, jag vet inte. Det går inget bra här. Jag får inte ner osten i hålet här. Ja, det är bara att köra på nu. Nu har ju börjat så fint. Men det kommer bli gott alltså. Det kommer bli. Man skulle ju haft, såklart man skulle haft ostbitar.
Inte smulig jävla ost. Nu har vi på lite senap här också. Så. Nu har vi alltså, nu har vi dragit på lite senap här på och haft på lite chili flakes också. Nu stänger vi igen. Kolla, den ryms ju perfekt där. Snyggt. Ja, och sen är det väl bara att vänta va? Ja, vänta någon halvtimme. Jag tror vi behöver gå någon sån här matlagningskurs eller någonting. Alltså. Ja, men vi kanske kan önska oss det i julklapp. Man vill ju att det ska se ut som på bilden här. Ja, men det kanske inte kommer se exakt likadan ut. Men den kommer vara minst lika god. Mm. Mackar och pussy. Mm. Om pappa själv får välja. Ska vi öppna och kolla? Ja, det tycker jag. Jag vill lägga på en halvtimme nu. Ja, det tror jag. Spännande. Ja, det är riktigt spännande. Ja, det ser fint ut. Ja, men gud, det bara... Det doftar. Ja. Vi lägger upp det lite snyggt, tänker jag. Ah! Sådär. Jag tar också tre ringar. Ja. Vi är ju lite som syskon, att det ska vara rättvist. Ja, exakt. Oj. Ja, det var lite... En liten bonus. Aj! Den är varm. Ja. Ja, men det är nog... Det är tre, du kan få fyra. Jaha, ja, tack. Så. Lite senap måste man ha också. Ja. Åh, sådär. Kolla, vad trevligt. Och sen gör man sådär. En liten kvist. Här får du en tallrik med kol. Tack Peter. Det finns senap här då. Mm. Den var jättegod. Var det? Mm. Ja, den var grym. Bra. Du, det var lite tryck igen. Det var det? Ja. Ja, men då kör vi lite popcorn då. Ja, det... Efterrätten. Det måste man ju ha, det är ju fredag. Ja. Fredag den 13. Då käkar man popcorn. Så jag brukar lyckas ungefär varannan gång med det här. Vi ser. Ska man ta så jäkla många kärnor i början. Så täcka liksom bara. Precis så. Oj, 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 oj. Kolla på det här. Härligt. Ja. Fredagsmys. Ja, det kan man säga, va? Så. Lite salt. Det här räcker nog. Jag tror det. Ohoho. De fina. Jättegoda. Perfekt. Popcorn och tv. Ja, exakt. Det bästa programmet är på. Jäklar vad salt det är med.
Det här är hela kostcykeln vi har fått i oss. Korv och popcorn med salt. Nej. Och ta avrunda kvällen då. Ja, men det var trevligt. Riktigt trevligt. Dagstur med övernattning här. Vi kan ju göra en liten tävling. Okej. Okay. Ni kan ju dela med er av era tips. Vad ni brukar laga när ni är ute på sådana här turer. Mm. Bästa receptet vinner. Som man vinner. Det torkat kött kanske. Och så gör vi. Bästa tipset vinner. Lite smakprov, sen torkat kött från Renier. Kan jag dela med er i kommentarsfältet. Drar vi en vinnare där sen. Det låter bra. Peta i lite mer ved där snart. Börjar slockna.